Hej, jag heter Adam. I vanliga fall brukar jag sjunga eller dansa eller svepa, men idag ska jag bygga en koja. Står vi en fil på den gruppen på? Den var inte lång nog, såg jag. Det är bra om man har en madrass i hand. Så lägger vi till den här. Ja, som du kommer se så var det lite liten, men Rimi kan säkert göra mycket trevliga saker som går. Lika lite obekvämt till exempel. Ja, den var ju inte speciellt stor. Men, och så bygger man en koja. Slå upp till nästa gång.